Bråk kan man ju skriva på lite olika sätt och jag ska visa nu hur man kan göra. Det här är ju en halvcirkel, så det skulle vi kunna bara skriva så här då. En halv. Vi skulle också kunna tänka oss att vi lägger ut kanske två stycken sådana här. Så ser vi att det där är ju faktiskt samma sak. Det är ju precis lika mycket. Och vi kan ju kalla det för en halv också, men om vi tänker på det för sorts bitar så ser vi att det här är ju fjärdedelar, för vi skulle få plats fyra sådana här på en hel cirkel. Så det här, det är ju samma sak som då två fjärdedelar. Och det är ju lika mycket som det där, så vi skulle kunna sätta ett lika med tecken däremellan. En halv är alltså lika mycket som två fjärdedelar. På samma sätt skulle vi kunna använda de här bitarna och sätta ihop. Så där va. Ungefär något sånt. Då kan vi se att det här, det är ju sjättedelar, för det skulle få plats sex stycken sådana för en hel cirkel. Och jag har ju tre sådana, så det där är alltså tre sjättedelar. Och vi kan ju sätta till lika med tecken däremellan också. Så ser vi att tre sjättedelar, två fjärdedelar, en halv. Allt är samma sak. Så bråk kan vi skriva på många olika sätt.